Vi har bjudit in till det här seminariet idag. Och det handlar om att vi på Funktionsrätt Stockholms län har digitalt innanförskap som tema för vårt arbete under 2024. Och nyligen så släppte vi en rapport på det här temat som heter Från digitalt utanförskap till digitalt innanförskap. Och vi kommer lägga en länk till den här alldeles strax i chatten. Och i den här rapporten så fördjupar vi oss inom digitalt innanförskap i Stockholms län. Vi pratar om vilka utmaningar som finns kring digital delaktighet, men också, eller framförallt, så bidrar vi med 7 olika förslag på lösningar som vi ser skulle kunna främja ett digitalt innanförskap i Region Stockholm. Och en av de här lösningarna, det är att vi föreslår att införa ett regionalt digidelcenter. Och därför vill vi lära oss mer om vad det är och innebär här idag. Och det har vi en gäst med oss som ska presentera alldeles strax. Men det här lunchseminariet, det är först ut i en rad lunchseminarier som vi kommer att anordna under det här temaåret. På då temat digital delaktighet eller digitalt innanförskap. Och vi kommer att anordna flera sådana här seminarier, bland annat om upphandling och tillgänglighet och även om universell utformning i det digitala, i den digitala världen. Och vi vill verkligen uppmana er som är här och lyssnar idag att om ni har förslag på ämnen eller medskick om det här upplägget så är vi jättetacksamma om ni vill höra av er till oss. Och det kan ni göra på info@funktionsratt.se. Men idag så handlar det ju om Digidel som jag sagt och vi har en gäst med oss idag. Therese, du jobbar ju som projektledare på Digidel. Och du kommer att hålla en presentation på ungefär 30 minuter och sen så finns det lite tid avsatt där ni som lyssnar kan ställa frågor. Så vi ber alla att spara sina bra frågor till efter den här presentationen. Och den kommer också att spelas in, presentationen då, och publiceras på vår YouTube-kanal. Däremot inte frågestunden, så passa på att ställa alla era bra frågor idag. Med det sagt så lämnar jag över till dig, Therese. Varsågod. Tack så jättemycket. Jag heter Therese Raymond och jag är nationell samordnare för Digidel. Digidel-nätverket firar 10-årsjubileum i år. Vi har funnits sedan 2014 och på olika sätt då jobbat tillsammans med lokala aktörer i arbete med digital delaktighet. Och om vi byter bilder så handlar digital delaktighet, nu måste du byta bild. Tack så jättemycket. Jo, men digital delaktighet, det handlar om att alla ska kunna bidra till och dra nytta av den digitala världen. Jag tror att vi pratar ungefär om samma saker, vi som pratar om digital inkludering eller digitalt innanförskap i motsats till digitalt utanförskap. Men vi har valt att prata just om den här digitala delaktigheten för att det ställer lite högre krav ändå. Just det här när man bestämmer sig för att allas röst är viktig om vi ska ha en bra digitalisering. Alla ska vara med och bidra till digitaliseringen. Och det handlar inte bara om att kunna använda utan det ska faktiskt vara så att man drar nytta av de digitala lösningarna som genomsyrar vardagen. Europeiska kommissionen har ju ett ganska stort digitaliseringsarbete som heter till exempel, det heter The European Digital Decade, det europeiska decenniet. En del av det är Digital Rights and Principles. Och de här Digital Rights and Principles, skulle man verkligen följa det som de säger, då skulle vi ha ett väldigt bra arbete för digitalt innanförskap. Men det är inte riktigt framskrivet hur digitaliseringsstrategierna och digitaliseringssatsningarna faktiskt inkluderar de här. Så jag ser Digital Rights and Principles från EU lite grann som också hållbarhetsmålen. Att så här, någonstans så har vi ju faktiskt bestämt oss som samhälle för att hållbarhet är viktigt, inkludering är viktigt, allas rättigheter är viktiga. Men så får vi inte riktigt in det där i policyarbetet ändå. Så om vi byter bild. Så apropå det här digitala utanförskapet så finns ju digital teknik.
i allas vardag idag. Det är verkligen allas vardag. På olika sätt så möter man digitala lösningar. Frågan är ju om det man ska göra med hjälp av de här digitala lösningarna har blivit enklare att göra. Ja, för vissa ibland. Och för andra har det blivit svårare och för vissa blir det helt otillgängligt fast de vill. Så att här gäller det nog också att inte se det digitala utanförskapet som någonting statiskt, något som måste finnas, utan som någonting som vi faktiskt bygger in i de digitala lösningarna. Om vi går till nästa bild så är mitt favoritexempel det som jag själv möter på min vårdcentral. Och då ska jag, nu för tiden så står det välkommen, var god, ta en kölapp nedan och invänta din tur. Och sen är det en platt skärm, men det verkar ju som att det finns tre val där. Det står inte riktigt hur jag ska få tag på en kölapp, men reception har du bokat tid, tidsbeställning vill du boka tid och provtagning. Så någonstans förstår jag att jag ska trycka på någon av de här. Det är ju lite otydligt då ändå, för alla tre sakerna kan ju någonstans stämma. Så om man jämför då med den här gamla, det gamla sättet att få just en nummerlapp, för det är ju det jag vill ha. Jag vill ha en nummerlapp till receptionen. Och frågan är ju här, vem blev det enklare för? Jag förstår ju nu att den här lösningen på min vårdcentral har ju förmodligen gjort det enklare för vårdcentralen att hålla reda på hur många som kommer. Men det blev ju inte direkt enklare för mig och beroende på hur högt den här nummerlappshållaren satt så har det ju inte blivit lättare för den som rullar fram i livet eller ser dåligt eller på annat sätt. Just om man ser dåligt så är ju inte heller papperslappen optimal. Så båda de lösningarna är ju dåliga just för den. Om vi tar nästa bild. Så, oj, förlåt, suddig text. Det här är också, apropå att digital delaktighet finns i allas vardag, så hittade jag ett diagram som visar de 10 vanligaste konsumentklagomålen till Hallå konsument. Det här var då 2022. Och Hallå konsument är en Konsumentverkets tjänst som man då kan vända sig till om man upplever problem i konsumentrelationen när man har gjort ett köp. Och allra högst upp så toppar då att handla en begagnad bil. Och som nummer 2 så toppar olika typer av inköp av hantverkstjänster. Nummer 3 är flyg. Och nummer 4 är möbler, husgeråd och inredning. Men på nummer 5 där så upplever konsumenterna att mobiltelefoni kommer. Så redan på plats 5 så är det knepigt att göra bra val som konsument för att välja rätt telefon. Och kanske även telefonabonnemang läser i alla fall jag in i mobiltelefoni. Sen kommer el på plats 6 och på plats 7 så har vi dator, telefon och spelkonsol. Så även där är det den digitala tekniken som ställer till det lite för konsumenterna. Nästa plats är kläder och sen kommer det att välja internet och fiber. Så apropå det här att tekniken finns i allas vardag, det verkar också som att det är ganska knepigt att göra rätt konsumentval. Och utan de här konsumentvalen då så är det ganska svårt att komma åt de digitala lösningarna från välfärden. Så nästa bild. När man pratar om digital inkludering, då brukar man ganska ofta prata om att vilja och att kunna. Men då skulle jag vilja vända på det här lite grann och säga att valet att inte använda digitala lösningar, det kan ju faktiskt vara välgrundat. Om mötet är felkonstruerat eller onödigt eller felriktat. Det är ju inte alltid så att det är individens digitala kompetens som brister. Utan det kan ju vara den som har byggt den digitala lösningen och interaktionen som inte har gjort riktigt all research som behöver göras. Så att här gäller det att jobba med det digitala innanförskapet lite grann på 2 fronter. Givetvis ge digital handledning och jobba med att öka personernas tillit och vad ska man säga, trygghet i användandet. Men nummer 2 är faktiskt också att vi förtjänar bättre tjänster som vi faktiskt väljer för att vi vill, inte för att vi måste.
Och nästa bild är då en summering att jobba med digital delaktighet. Det är helt enkelt att underlätta mötet med teknik. Det finns en människa, en individ här, och sen så finns det teknik och olika metodiker för att bygga till exempel universell utformning. Och sen så ser jag i alla fall i grunden här att vi har samhällets åtaganden och krav. Så just när man pratar digital delaktighet, då handlar det väldigt mycket att försöka möta personer på rätt sätt utifrån deras livssituation och olika typer av begränsningar med den tekniken som byggs. Och om vi går till nästa bild, det är en liten bikupa. Den här är inte tänkt att jag sitter och läser upp nu. Det är det som visas på skärmen. Det är en kartläggning. Om man tittar till exempel på en kommun eller i det här fallet Dalarnas län. Och så försöker man liksom så här metodiskt klura ut så här, vilka olika verksamheter jobbar på olika sätt med att underlätta det här mötet med teknik. Vilka har vi liksom runt omkring oss? Finns det ett digital delaktighets ekosystem någonstans? Och då kan man se att vi är ju otroligt många, otroligt, otroligt många som jobbar med att göra bra digitalisering till invånarna. Vi gör inte riktigt i ett sånt här ekosystem för att vi är inte riktigt sammanlänkade med varandra. Det är inte ens alltid så att de som har liknande uppgifter, till exempel kan det ju vara att ge vägledning till olika målgrupper eller till olika individer. Det är inte alltid som de ens i en liten kommun känner till varandra. För de kanske har olika målgrupper och även om de är anställda allihopa av kommunen så är de på olika typer av förvaltningar och olika verksamheter. De har inte riktigt möjlighet att få koll på varandra. Och så finns det aktörer i civilsamhället som också stöttar upp. Det kan finnas telebutiker, det kan finnas tillfälliga projekt. Så att just när jag visar den här bilden, då är liksom tanken kring ett digidelcenter. Det är att vara ett centrum för användare, absolut. Men också en plats som lite grann bär den här frågan om digital delaktighet. Och försöker koppla ihop det här ekosystemet så gott det går. Och man behöver ju inte koppla ihop precis allt. Men några stycken sådana där kopplingar för att få lite mer, vad ska man säga, synergieffekter. Så den här bilden, ni får mitt bildspel efteråt, de som vill. Jag har sagt att det är helt okej för Funktionsrätt Stockholm att till exempel e-posta den eller publicera den på olika sätt. Och det finns ett litet bi inkopplat. Jag ser Digidelcenter lite grann som gränsgångare. Det handlar alltid om att göra bättre digitalisering och vara liksom beredd att på olika nivåer sprida kunskap om arbete med digital delaktighet. Vi går vidare. Här är ännu ett exempel från Borås stad. Och det roliga här har liksom Borås stad visat på välfärdsbiblioteket i Borås stad. Det är en plats där man kan låna olika typer av hjälpmedel som underlättar vardagen. Och även kring det här välfärdsbiblioteket så finns det som ett litet ekosystem av olika variationer. Så att det är verkligen så här intressant när man börjar kika och kartlägga vad som finns. Så känns det väldigt hoppfullt för att vi är många som jobbar med frågan. Och på många olika platser i kommunen finns det också sådana här smarta hem, att man har utrustat ett smart hem. Och jag tror vi kommer att behöva dra nytta lite grann av varandras kompetenser. Några kan väldigt mycket om vissa användargrupper, några kan väldigt mycket om olika typer av hjälpmedel, några kanske kan visa dem. Vi kommer behöva jobba lite så här dynamiskt när vi skapar Digidelcenter. För att just nu så är vi också ett, ni vet, ekonomiskt läge i kommuner och regioner där det inte är så lätt att starta upp helt nya saker. Utan se lite grann vad som finns och bygga någonting efter det.
Nu vill jag hoppa till nästa bild, men den vill jag faktiskt bara ha med i presentationen för att 70 kommuner i Sverige har digitala fixare. Och en digital fixare är någon som åker hem och i hemmiljö hjälper till med att installera och komma igång med olika appar eller smarttelefon och surfplatta och dator. Man kan få hjälp att använda sms och videosamtal och sociala medier. Och man kan få hjälp att komma igång med digitala samhällstjänster som 1177 Vårdguiden. Eller att den digitala fixaren faktiskt hjälper till att komma igång med en robotdammsugare. Så att det här är ytterligare en sån där funktion i kommunen som man behöver spana lite på när man börjar fundera på det här med Digidelcenter. Vad finns redan och hur kan vi på bästa sätt göra bra synergieffekter med det. Så nästa bild, det är en lista på, vi har satt upp, det finns ju 30 stycken Digidelcenter i Sverige idag. Egentligen finns det 38. Det är 8 kommuner som håller på att starta ett Digidelcenter tillsammans. Så det finns liksom i 38 kommuner, men de har inte riktigt kommit igång i Mellansjö i Västra Götaland. Så 30, så här, egentligen är vi närmare 40 kommuner, men vi säger väl 30 då, för det är det up and running nu. Och vi 30 Digidelcenter har kommit överens om att för att man ska få kalla sig ett Digidelcenter, så vi kan ju inte direkt ha krav på vad som ska finnas eller hur det ska gå till eller hur många anställda eller så där. För att kommunen själv finansierar ju det här. Det hade ju varit annorlunda om vi gav pengar också. Och med vi som menar då Digidel, vi som på något sätt bär Digidel och Digidelcenters märke tillsammans. Men det vi sa var att vi kan komma överens om 5 kriterier där vi ändå är väldigt lika varandra. Och det första som är otroligt viktigt är att det ska vara en tillgänglig plats. Men jag har också skrivit, vi skrev slash funktion. Det är både en plats och en funktion, jag återkommer till det ju. Dit alla kan komma för att utan kostnad få hjälp med den digitala vardagen. Så det gäller att man lyckas nå, att man åtminstone är en plats som är öppen för alla typer av medborgare och invånare som finns i kommunen eller var man nu väljer att förlägga sitt Digidelcenter. Nu har ju vi aldrig testat regionala Digidelcenter som föreslogs i rapporten och därför så står det väldigt mycket om kommunen. För det är liksom lite enklare att prata om kommunen som det här ekosystemet där många olika anställda och civil samhällets organisationer också liksom knutna till en geografisk punkt och kändes kommun mer lättarbetat. Men jag tycker det känns spännande att fundera på region också. Att ingå i kommunens gemensamma digitaliseringsarbete, att ha någon typ av dialog och kontakt med IT-avdelningen och socialtjänsten och samhällsbyggnad, att man liksom ändå försöker att få den här platsen där man pratar om den digitala vardagen och där man kan få hjälp med den. Att den också ska på något sätt kunna bidra till olika typer av digitaliseringsinsatser som kommunen gör. Det känns väldigt viktigt för det är ju först då som vi börjar prata om digitalisering som det här gemensamma som vi gör tillsammans. Att samverka i ett erfarenhets- och datadrivet nationellt utvecklingsarbete, det handlar helt enkelt om ett erfarenhet- och kunskapsutbyte som vi vill ha i de här, bland de här 30 Digidelcentren. Det här låter värre än vad det är. Det handlar ju helt enkelt om att vilja vara en plats som delar kunskap med andra. Så att samverka i ett datadrivet nationellt utvecklingsarbete, det har att göra med att vi vill helt enkelt ha ganska mycket statistik på vad gör Digidelcenter, vad händer på Digidelcenter, vilka frågor ställs på ett Digidelcenter. För oss som aktör så känns det som att vi har ett ansvar ju att berätta om den här typen av stödfunktioner som uppstår till följd av digitala lösningar. Om vi inte berättar vilka frågor som ställs hos oss till exempel, då blir det ju väldigt svårt att jobba på de här två fronterna och göra tjänsterna bättre samtidigt som vi ger hjälp i tjänsterna. Så att det är av den anledningen som vi betonar just det här, att ett Digidelcenter ingår i den här lite större bilden också. Men förstås inom rimliga gränser. Vi träffas ett par gånger per år. Så att ni förstår det här.
när man väljer att starta ett digitalt center så ska det verkligen handla om att man som kommun har en plan och en ambition. Och sen så får man helt enkelt bygga utifrån vad man har för resurser. Och sen kan man ju ha en vision om vart man ska komma. Men det är ju ingen som öppnar upp ett digitalt center och så är allting på plats precis första dagen. Här att vara regeringens utpekade aktör inom främjande av digital kompetens. Det är så att vi nämns i regeringens strategidokument för The Digital Decade, alltså EU:s digitala decennium. Där nämns just digidelcenter som en möjlighet. Vi har inte riktigt liksom fått det här under kontroll, men det känns väldigt viktigt att vi ingår i samtalet om att öka medborgarnas och allmänhetens digitala kompetens. Och den sista punkten här är ju jätteviktig. Att värna om digital delaktighet som en mänsklig rättighet. Det är inte något liksom sista fix i samband med någon test, utan det är verkligen en fundamental mänsklig rättighet att det digitala samhället är öppet och tillgängligt och att man är en del av att skapa det. På nästa bild så är det tre stycken lite mer så här praktiska grejer som också genomsyrar verksamheten, den vägledande verksamheten. Och det är att man handleder genom att sitta på händerna i största möjliga mån och använder rösten. För det handlar ju om hjälp till självhjälp. Så det är väldigt viktigt att inte ta någons telefon ur dens händer och trycka. Utan att försöka förklara att nu behöver vi hitta menyn. Vad tror du att den ligger? Alltså, det handlar ju om att andra människor ska bli så självständiga som möjligt. Vi har också haft ganska många diskussioner om gränsdragning. Vilka frågor kan egentligen ett digidelcenter svara på? Det är ofta faktiskt i relation till digitala lösningar och självservice till myndigheter. Så hamnar man i den här digitala vägledningen nästan i en handläggarroll och börjar förklara ord eller begrepp i formulär, och det där blir lite vanskligt för att då blir det ju plötsligt inte helt rättssäkert. Så att de här gränsdragningarna, det är en pågående liksom dialog som vi har med Digidelcenter och som vi också har öppnat upp med bland annat Försäkringskassan. Och jag hoppas att vår ambitionsnivå är att öppna upp den dialogen med fler myndigheter, för de här gränserna och gränsdragningen är väldigt viktig för att också för att de som kommer att få digital hjälp ska ju faktiskt få rätt hjälp. Och ibland kanske man inte är, det kanske känns jobbigt att hänvisa till en annan plats eller till ett digitalt möte med Arbetsförmedlingen eller så. Men ibland kan det vara ändå det bästa alternativet att försöka hitta en väg där en annan vägleder personen i fråga. Och sekretess förstås. Det knepiga också med digital vägledning är att den som ger hjälp kan hamna rakt in i folks bankkonto, koder. Det är otroligt viktigt för det första att aldrig skriva in någons kod. Så att vi har använt, det finns en webbplats, det är egentligen en webbportal. Det finns väldigt, väldigt många kurser där. Det heter Digiteket. Jag borde kanske ha skrivit en länk på den här sidan. Digiteket.se. Någon kan ju skriva i chatten. Det är bibliotekens helt öppna lärplattform. Och där finns massor av kurser som handlar just om digital kompetens. Och där finns det några sådana här kurser som vänder sig just till vägledare eller handledare när det gäller just digitala lösningar. Så att vi har till och med kursmaterial till vägledare. För att det är väldigt viktigt att man som plats ändå kommer överens om hur man hanterar det här. Och på nästa bild så är det här apropå platsen och funktionen. Just platsen måste ju vara tillgänglig, men den här funktionen, alltså vad innebär det att vi sätter ett digidelcenter här? Vad innebär det för våran digitala transformation? Det är när man hittar någonstans den här bryggan mellan platsen och funktionen i digitaliseringsarbetet. Det är då som jag tycker att man får en sån här härlig aha-upplevelse som kan illustreras av en glödlampa som lyser. På nästa bild så
är en liten sån här idé som vi har från Digidel, hur ett Digidel-center kan utvecklas. Säger inte att de måste utvecklas så här, men vi utforskar det här tillsammans nu. Vi som är samordnare, det är jag och min kollega Jonna Steinerud och så de 30 Digidel-centrarna. Och det första är ganska enkelt. Det här är nästan att vara ett digitalt skyddsnät. Att ge handledning och information och IT-hjälp till självhjälp. Det brukar vara det som ett Digidel-center börjar i. En vilja och faktiskt en behovsanalys att det här behövs hos oss. Sen så kommer man ganska snabbt till det här samhällets feedbackloop. Att så här, men vänta nu, vi ger massor av hjälp och stöd och vägledning här. Vi börjar ju bygga en kunskap om vad som inte funkar i den digitala välfärden idag. Det här behöver vi kanske samla ihop på ett strukturerat sätt att ta ansvar för. Så att den här feedbackloopen är någonting som vi har börjat utforska i år. Och om man ser då liksom, det behöver absolut inte hända 2025, men sen kan man koppla på ytterligare en grej som ännu så länge bara Rättviks Digidel-center har gjort. Det är att ha samskapande workshops på plats. Att vara mer av en digitaliseringsverkstad, att faktiskt bjuda in personer som själva inte anser att de är så duktiga på det här med teknik. Och fråga dem hur en e-tjänst, i det här fallet så var det en av Rättviks kommuns e-tjänster, som man träffades då och hade ett samskapande, en samskapande workshop om. Och jag återkommer just till det samskapande, för att om man tar då den första här, ja men det var jättebra att du bytte, tack. För den här feedbackloopen, den är ju den här bilden att folk har trubbel. Det är krångligt i vissa digitala lösningar. I den bästa av världar så får de hjälp. Den här hjälpen borde ju faktiskt sammanställas i olika typer av dataflöden så att vi kan jobba med ökad förståelse och förbättringar i tjänsterna. Så att det här är någonting som vi jobbar med. Vi har börjat jobba med nu under våren och vi ska försöka göra vi kommer att göra en större datainsamling med hjälp av Digidel-center och bibliotek i slutet av maj. Just för att utforska lite grann så här, på vilket sätt skulle det kunna vara enkelt att rapportera? Hur vill man rapportera? Hur vill de som vi vill kommunicera med ha den här datan och så vidare? Så att just under våren så har vi kopplat på lite grann det här looptänket på Digidel-center. Och på nästa bild så är det en lista och det är att vi har skickat ut 300 bibliotek har fått svara vilka aktörer som de oftast upplever att de går in i den här handläggarrollen. Och då är listan ser ut så här. På första plats så är det banker, att man hjälper till med olika typer av betalärenden. På andra plats är Försäkringskassan och Migrationsverket. De ligger väldigt nära varandra. Sen kommer Arbetsförmedlingen. Och sen upplever biblioteken att de hjälper mycket till med kommersiella tjänster också. Teater, flyg och tågbiljetter. Biljetter av olika slag och försäkringsbolag har börjat dyka upp där också. Och sen är listan som följer Skatteverket, kommunala e-tjänster, 1177, lokaltrafik, A-kassa, övrigt, polisen, övriga vårdtjänster, CSN, Kronofogdemyndigheten och Pensionsmyndigheten. Men det är 300 bibliotek bara som har svarat. Så att jag skulle säga att topp 5 känns ju väldigt tydlig. Alltså bank, Försäkringskassan, Migrationsverket, Arbetsförmedlingen och kommersiella tjänster. Där det är bland de aktörerna som strävan just nu hos mig då som nationell samordnare är att öppna upp en bra dialog. Så att vi på ett bättre sätt kan hänvisa rätt. Och göra det på ett bra sätt som Digidel-center. För det handlar ju faktiskt om att alla som besöker ett Digidel-center ska få rätt hjälp då. På nästa sida en bild också som är tagen från den här statistiken. Och då var det hur ofta får ni enligt din bedömning handläggningsfrågor som gäller ärenden hos myndigheter, regioner, kommuner och företag. Och handläggningsfrågor, då är vi inne och petar i det där man hade kanske velat dra gränsen.
Här var det inte 300 svar som hade kommit in, det var 255. Idag har vi 300 svar, men siffrorna står sig från förra bilden. Och vi ser att flera gånger i veckan så upplever då biblioteken att de går in i... flera gånger i veckan upplever 35% att de går in i handläggningsfrågor. Dagligen upplever 27% att de går in i handläggningsfrågor. Flera gånger varje dag upplever 16% av biblioteken att de går in i såna här handläggningsfrågor. Så det är bara runt 20%, alltså en femtedel av biblioteken här säger att det är en gång i veckan eller ännu mer sällan vid enstaka tillfällen. Så 80% upplever att de ganska ofta, som jag bedömer det, går in i handläggande frågor. Och varför vi frågade alla bibliotek, det var för att biblioteken har lite grann, eller biblioteken har ett uppdrag ju, att vara en kunskapskälla, att ge information. Och mycket information ligger ju online och de har också lånedatorer. Så att det är ju helt rätt att gå till biblioteken och ta reda på information. Det är ju klockrent, det är deras demokratiska uppdrag. Sen är ju frågan, förr i tiden så kunde de liksom ta fram en telefonkatalog och ge information. Men de gjorde ju inte hela telefonsamtalet, om ni är med på liknelsen lite grann. Så att det är här som Digidelcenter och vägledning faktiskt måste hitta sina gränser lite grann. Om jag går till, nu är jag faktiskt på slutet av min presentation här. För nu vill jag visa ett projekt som heter DigiSen. Apropå det här, nu har jag pratat om Digidelcenter och vägledning. Vi har pratat om Digidelcenter och feedbackloopen. Hur viktigt det är att inte bygga upp bara nya hjälplösningar utan att försöka få tag på den kunskapen. Om man tänker sig den här tredje delen som också Digidelcenter kan bidra till, så är det samskapande. Och här finns det ett fantastiskt projekt som DigiSen, det är Begripsam och PRO som har gjort ett arbete. Och Begripsam har ju byggt vidare på väldigt mycket arbete som de har gjort tillsammans med intresseföreningar inom funktionsrättsområdet. Så att det här, jag tycker att det här är ett projekt som vi kan inspireras av, även om det är lite olika målgrupper, det här med seniorer och personer som har olika funktionsnedsättningar. Det handlar helt enkelt om att få en enklare vardag. Och de har tagit fram en metod för samskapande. Så om vi går vidare till nästa bild, så är det här ökat inflytande och delaktighet genom samskapande design. Det här är en bild som jag har fått från Sara Hansson i Rättviks kommun, som samlade deltagare från PRO och SPF. De anlitade ABF för att vara en processledare och moderator. Och Sara Hansson var den e-tjänstansvariga i Rättvik. Så att det här var liksom deltagare, en processledare och hon själv, de var i rummet. På länk i videomöte så hade de med sig Begripsam som ledde den här, liksom den samskapande, så att Sara också skulle lära sig den. Så hon var en av de första som testade den här samskapande metoden ute i kommuner. De hade med sig ännu fler deltagare från PRO och SPF-seniorerna som var medlyssnare. De hade med sig den ansvariga på Digidelcenter som var medlyssnare. De hade med sig webbredaktören och fritidshandläggaren som medlyssnare. Så att i rummet så var det en workshop som handlade om de här e-tjänsterna. Och det var faktiskt tre workshops, ska jag säga. Det är den här modellen som nu DigiSen släpper som ett helt öppet arbetsmaterial. Vem som helst kan testa och jobba enligt den här metodboken. Den ska komma nu i februari på den här webben. Så det var därför jag hade med bilden till PROs webb och projektet DigiSen. Vem som helst kan ju faktiskt testa på att jobba med det här samskapande. Och det som hände i Rättvik, om vi går till nästa bild, det var att de träffades tre gånger. Och efter de tre gångerna så hade de ju, alltså dels hade de ju uppnått det de ville göra med e-tjänsten. De hade hittat onödiga fält och frågor som de kunde ta bort. De hade kommit på ett nytt dokument, ett nytt sätt så att det inte skulle krångla till sig med bilagor och så som man skulle ha med. De ändrade vissa formuleringar och ord och de ändrade ordningen på frågorna så att det blev mer logiskt och de gjorde tydligare hjälptexter. Förutom att de fick en bättre tjänst efter de här tre tillfällena så lärde de ju också känna varandra.
Så att nu har de ju ett annat typ av kontaktnät som faktiskt pratar om digitaliseringen på ett användarnära och härligt sätt. Så jag tror väldigt mycket på den här metoden och den ska ju absolut vara en del av ett digidelcenter. På nästa bild så har jag bara med, det här är då biblioteken och det digitala utanförskapet. Jag la in i presentationen just bibliotekslagen. Att verka för att öka kunskapen om hur informationsteknik kan användas för kunskapsinhämtning, lärande och delaktighet i kulturlivet. Och att verka för det demokratiska samhällets utveckling genom att bidra till kunskapsförmedling och fri åsiktsbildning. Det här är det som står i bibliotekslagen. Men i praktiken så betyder det här att biblioteken varje dag hjälper människor som är digitalt utanförställda på olika sätt. Det kan bero på brist på teknik eller tillgång till internet i egen förmåga jämfört med det man förväntas göra och så vidare. Och jag ville lägga med den här bilden för att det här är förklaringen till att digidelcenter ofta har hamnat på bibliotek. Då biblioteken har helt enkelt det här demokratiuppdraget, men med det sagt så bör ett digidelcenter bemannas av flera olika typer av funktioner. För annars så kommer inte bibliotekens uppdrag och de resurserna som biblioteken har, de matchar inte riktigt att där, skapa ett digidelcenter så som man faktiskt skulle vilja att ett digidelcenter, om man tänker på den funktionen som ett digidelcenter skulle kunna fylla, det ligger ju utanför det reguljära biblioteksuppdraget. Så att det är därför som det gäller att hitta fler aktörer när man drar igång sitt digidelcenter. Och den sista bilden här som jag har med, det är apropå vem jag är och vad jag talar ifrån. 12 regioner har gått samman i regional samverkan i ett strategiskt utvecklingsprojekt. Där gjorde de förra året för att öka kunskap om digital delaktighet. Så att Digidelnätverket har funnits sedan 2014, men vi har alltid haft lite knepigt att finansiera just den här samordningsfunktionen, uppdraget som jag har. Nu har de här 12 regionerna samfinansierat just ett uppdrag som samordnare. Så att det är jag jobbar 80% och sen så Jonna Steinrud jobbar 40%. Och vi kommer att finnas på plats 2023 till 2027. Det är liksom den tiden som vi har för att på något sätt göra en kunskapsbank om digital delaktighet. Att vi verkligen börjar jobba strategiskt och tillsammans och tillvara på olika typer av projekt och initiativ. Som den här rapporten till exempel från Funktionsrätt. Att den ingår i ett större sammanhang och i en större berättelse. Och det är kommunföreningen Sambruk som är, vad ska man säga, administrativ plattform för Digidel. Och det är en kommunförening med 150 kommuner som medlemmar. Så att Digidel finns liksom i det kommunala digitaliseringsnätverket via Sambruk. Men det är regionerna som har gått in just för att vi ska få den här nationella kunskapandet och kunna dela med oss och ha ett bra utbyte på olika sätt. Och sen är det lite knepigt, jag vet inte riktigt vad jag ska kalla dem, närbyråkrater. Alltså de som faktiskt träffar medborgare direkt i sitt arbete. Men jag vet att bibliotekspersonal kallas ju inte för byråkrater till exempel. Men närbyråkrater, det är de som är väldigt nära invånarna. Och det är de som Digidel jobbar med och lär sig av. Ja men jag var färdig, jag var på väg in i nästa. Så sista bilden är bara mina kontaktuppgifter. Tusen tack för den här föreläsningen, att jag fick komma och hälsa på er.